Mitt namn är Jakob, jag är 22 år gammal. Jag är från Lund, men nu bor jag i Stockholm. Nu låter det lite fjantigt, men jag brinner ju verkligen för mitt jobb som brandman. Jag har varit singel nu i 2 år. Jag har varit rätt flitig. Men jag tror att det har varit bra, just för att då har jag ju lärt mig lite vad är det jag söker hos en partner och vad är det jag inte söker hos en partner. Min drömtjej rent utseendemässigt är väldigt svårt att säga, för att det ska ju vara en sexuell attraktion. En tjej som älskar att skratta och kul och som vill skratta tillsammans med mig. En familjetjej som vill bli del av min familj och min kompiskrets, precis som jag ska bli en del av hennes familj och hennes kompisar. Jag är riktigt peppad på att vara på Love Island och jag hoppas på att träffa min framtida fru.